Det har blivit dags för valet forever igen. Om man samlar ihop några av de åsikter och frågor som ställts i cyberspace anonymt och sen tar socialdemokraten och ministern Lena Hallengren till en studio för att bemöta det, ja, då får man äntligen veta om sossarna tar den i tvåan. Om Lena själv gillar sprit och hårda tag. Och man får dessutom ett rakt svar på frågan om sossarna drivs av en germansk mobbarkultur. Välkommen till vår virtuella valstuga, Valet Forever. Välkommen hit, Lena Hallengren. Tack så mycket. I det här programmet, eller i den här programserien, så har vi kollat vad det står om partiledarna och deras partier på de anonyma forumen. Och de andra har ju skickat sina partiledare, men varför kom inte Magdalena? Gissningsvis därför att hon har extremt mycket annat att göra, så tror jag att hon hade hemskt gärna suttit här. Det går ju jättebra med en socialminister också. Är du redo att köra igång? Nej, men jag är redo, absolut. Toppen, ja. Då kör vi. I tråden Lena Hallengren, Sveriges mest perfekta kvinna, så skriver användaren Fitta. Hon ser ruskigt potent ut. Stark, är alltid game. Ingen sunkkärring, lagom bred. Mikaelia skriver, det är mycket möjligt att hon gillar sprit och hårda tag. Mm. Ja, vad ska man säga? Ja, hade du förväntat dig det innan du kom hit att Fitta skulle kalla dig för ruskigt potent? Jag hade nog inte kommit på de orden i det sammanhanget. Och nej. Men jag tänker att det mesta går att hitta på riktigt. Och även om jag inte läser anonyma trådar så är det klart att jag har mött bland annat det. Och det som du säger, det kan ju... Ja. Mm. Man kan uttrycka både positivt och negativt. Ja. Grottmuttan är inte lika förtjust, tyvärr. Den skriver, nog för att jag älskar Crazy Pussy, men hon ser ju helt jävla rabiat och farlig ut. Det var lite kul. Ja, men lite faktiskt. Att man inte bara ser snäll ut. Nej. Då är det bättre med rabiat, farlig och pyttelite Crazy Pussy. Ja. Nu ska vi prata om kungen! Kungen! I ert partiprogram så står det så här, kungen, blä! Eller det står snarare, monarkin ska avskaffas. Men Aya Nami skriver, de har inte gjort någon ansats för att avskaffa monarkin. Och Leif D skriver, kom igen sossar, stå upp för ert program. Så vad har ni gjort hittills för att avskaffa monarkin? Nej, men rent principiellt så tycker jag verkligen att det är fel att man ärver den titeln att vara statschef. Men skulle han ha en absolut max, skulle han bestämma om föräldraledighet eller om skatter, då skulle vi ha ett helt annat driv i socialdemokratin för att störta monarkin, det kan jag säga. Men är det som att ni tänker lite så då, partiprogram, partismogram? Nej, faktiskt inte. Partiprogram är väldigt viktigt. Men principiellt däremot så har ju kungen ingen makt och då tappar det lite grann kanske i driv hos oss socialdemokrater när det finns så mycket annat att ta tag i. Och när svenska folket är så, ändå tycker att vi har hittat en bra balans. Ja, alltså kungen han är ju toppen. Titta på honom. Och på forumen, där älskar de honom. Det gör de verkligen. Ja. Kalle Spanan skriver, konungen är rikets främsta nationalsymbol. Den konstitutionella monarkin är en betydligt starkare och viktigare tradition än både midsommarafton och kräftskiva. Hej hopp! Oj, och Misery skriver, vår kung är lite punk och kan dyka upp lite rufsig i barret och säga något obegripligt om vad som helst. Han är ju kung. En riktig glad midsommar. Det är rock'n'roll. Dessutom har han en snygg fruga. Svar jag lite tror jag det. Och framförallt så har vi ju faktiskt ett kronprinspar som också svenska folket är väldigt förtjusta i. Men jag återkommer till att hade vi haft ett kungahus som hade haft makt, som hade liksom haft ett inflytande över allting som nu är politiskt beslutat, då hade vi haft ett helt annat driv. Då hade vi inte accepterat den här situationen. Men ni kanske skulle ändra då i partiprogrammet till så kungen, men vickan går bra. De skriver om sossar på forumen. Vad skriver de om sossar? De skriver om sossar på forumen. Vad skriver de om sossar? Du, nu har det blivit dags att titta på vad folk på forumen tycker om ditt parti. Mm. Tom of Finland skriver, på mitt jobb finns det två sossar och för minsta lilla så springer de till facket och gråter.
Riesenbacher skriver sossarna byggde folkhemmet. Och Jan Emanuel sålde hela krabbet till Frösunda för 25 miljoner. Ja, men om man gör rätt så är det ju, det, liksom, det ligger ofta en sanning i någonting. Socialdemokraterna har ju ett samarbete med dem, med facket och med LO. Det var ju så som Socialdemokraterna som parti grundades. Alla är inte med i LO, alla har inte den kopplingen, men som parti så står vi nära. Och det är ju sant att Jan Emanuel gjorde sig en rejäl hacka. Det finns en hel del positivt om er på forumen också. Lagom Lat skriver, de tycker Nynberg-lagarna känns omoderna. Och Lappapp skriver, jag har röstat på sossarna, men jag tycker att sossarna är generellt fruktansvärda. Problemet är att alla andra är mycket värre. Vad ska man säga? Jag tänker att Socialdemokraterna är ju ett parti som fångar väldigt många människor. Det är ju ändå så att man får liksom acceptera lite olika sätt att både kanske beskriva det socialdemokratiska partiet men också skäl till varför röstar man på Socialdemokraterna, varför är man sosse. Ja, det låter lite som att Lappapp borde rösta blankt, tycker jag. Ni är ju det parti som haft i särklass mest inflytande över svensk politik de senaste 100 åren. Kan vi få en bild, Mia? Ja, där ser du hur himla ofta ni har haft makten de senaste 100 åren. Det är ju jättemycket rötter. En downer med att vara ett parti som har fått bestämma mest i Sverige, det är ju att det kan bli lite konstigt när man demonstrerar. När man alltid styrt och ställt med staten, vad borde stå på demonstrationsplakaten? När ni demonstrerade på 1 maj i år körde ni med den här parollen. Sverige kan bättre. Forumen, de tyckte det här var svagt, Lena. Alltså efter 1 maj i år så startades nämligen tråden där vi hjälper sossarna med demonstrationsplakat. Några förslag som kom fram där var till exempel storinkvisitorns "I mångkulturen kan ingen höra dig skrika". Den är alldeles så lång för att ha på ett sånt där plakat, tänker jag. Och ganska lite obegriplig. Mm. Och jag håller inte med heller. Nej. Kalle Bilte föreslår "Tillåt moms på skatten". Nej, men det har ju inget. Det är också bu på den. Jag tänker att personer som skriver det tycker att vi har för höga skatt i Sverige. Så ska man väl förstå det. Mm. Och det återkommer jag gärna till här om det kan vara fler som möjligen skriver det i sina trådar. För det är många som tycker att sossa älskar att man ska betala skatt. Skulle ni kunna ha högre skatt? Det är ju kort och koncist och tydligt. Ja, men det beror ju på till vad. Det är ju inte så att vi ska ha skatt för skattens skull. Men jag har ju ingenting emot att vi till exempel, och Socialdemokraterna föreslår att vi skulle ha en särskild beredskapsskatt för att finansiera den militära upprustningen till exempel, så att vi inte låter barn och gamla och vården, skolan och omsorgen betala för den militära upprustningen som vi har framför oss till exempel. Som man hade kört mer skatt på vissa sätt, hade den funkat, tror till du? Till välfärden. Med det tillägget. Eller blir det inte då mer skatt till krig? Nah. Om det ska gå till upprustningen? Vi går vidare med Afrikanos förslag. Förlåt oss. För vad? Men det stod inte allmän, tänker jag. Storinkvisitorn föreslår också att vi tar den i tvåan. Nej, men den tänker jag att ingen skulle vilja gå med. Nej. Faktiskt, jag tror inte det. På jag vet Pride, inte. Kanske. Missouris då? Nobody puts Magda in a corner. Den är bra. Den gillar jag. Det var ett bra tips. Vi får se om någon liksom gör det plakatet till nästa 1 maj. Lena, du är ju en socialminister. Du tycker att båda föräldrarna ska vara hemma med barnen. Men är det en sån bra idé? Är det en så bra idé att dela på det? Alltså på föräldradagen är... Ja, vi ska ta och lyssna på mamman von Ulla. Kan man låta en mogen 3-åring gå själv till dagis? Det är nära, ligger bara 5 minuter från dörren. Tanken är ju inte att hen ska gå själv jämt varje dag, utan ibland när jag inte har tid att följa med. Hen är väluppfostrad och skulle känna sig jättestolt om hen fick lite mer ansvar och gå dit själv. Vad säger du, Lena? Ska von Ulla verkligen ha hälften av föräldradagarna? Jo, när hon har det så kan hon ju också följa med sin 3-åring, tänker jag, till förskolan, men... Men vi får väl hoppas att hon tar sitt förnuft till fånga och liksom att någon annan också ger rådet eller talar om för henne att 3-åringar inte kan gå själva till förskolan. Nej, det är ett bra råd. Jag vet inte heller om mer tid skulle hjälpa von Ulla, för hon också startat tråden "Har jag tjuvat igelkotten?" Så att verkar också ha lite för mycket tid, kanske. Vi har en pappa också, Manfred Richthofen, som skriver: "Hej, jag undrar om det går att lämna en bebis ensam hemma. En bebis ligger ju ändå bara där. Kanske man kan sätta på lite Mora Träsk och dra till gymmet eller krogen ett par timmar."
Ja, men det är klart att så ska du inte göra. Du har ett eget ansvar. Mm. Mora Träsk är dåligt band. Nej, det var tänker jag att många barn tycker nog om det. Mm. Men på riktigt så tycker jag verkligen att föräldraförsäkringen, det är ju helt fantastiskt att vi lever i ett land där man faktiskt får vara hemma. Och man har råd att vara hemma med sina småbarn. Ska man ju ta vara på det och inte gå på gymmet samtidigt. Och de här papperna som möjligen skriver här, jag tänker att de flesta vill säkert vara med sina småbarn, men det är inte säkert att det är liksom, det är inte säkert att det är accepterat på jobbet. Man kanske nästan blir lite mobbad, och kvinnor som är hemma väldigt länge, ja men vad händer? Det är de som blir hemma med vård av sjukt barn, det är de som går ner på deltid, och det är de som får den taskiga pensionen. Så att oaktat faktiskt vad man har för försök att komma undan det här, så tänker man ska inte försöka komma undan det här. Det är ju en möjlighet att vara hemma med sina barn, att liksom se till att ge dem bästa möjliga fostran och att dela på ansvaret som förälder. Men alltså, frågan är om det spelar någon roll riktigt vad ni bestämmer kring föräldraförsäkringen. För folk, de hittar ju ändå sina lösningar för att komma runt en statligt reglerad ledighet. Använder en kolibri och har en egen idé för att komma runt det här i tråden kryphår i föräldrapenningslagen. Den skriver, ponera följande. En vanlig svensk familj där mannen tjänar betydligt mer än kvinnan och de får barn. Om kvinnan inte vill säga vem som är barnets far. 1. Får hon alla föräldrapenningsdagar, även de 60 som man normalt kvoterar på pappan. Och 2. När samtliga dagar är uttagna kan man fastställa faderskapet. Mm-hmm. Mm. Du Lena, det finns ju en hel del socialdemokrater också på de anonyma forumen. Och vi ska få höra en åsikt från en av Socialdemokraternas representant på Flashback. Vad säger Bullfesta? Ibland undrar jag om det här med mobbarglädje är något unikt för oss socialdemokrater. Är det bara vi som har den där nordiska, germanska skadeglädjen som fick oss att bli protestanter? Eller finns det sådana drag i alla svenska partier? Det säger Bullfesta. Germansk mobbarglädje. Mm. Jag känner att jag inte riktigt faktiskt fattar vad personen i fråga menar. Men jag tycker jag var lite oklar, men... Ja, man kan sammanfatta det som att på forumen så finns det liksom... de är helt övertygade om att ni har en oöverträffad kärlek för just då mobbning. Till exempel om din chef, statsministern Magdalena Andersson, som inte ville komma hit idag, så skriver användaren Krimkoll, folk är rädda för henne. Hon skäller ut folk efter noter. Och von Hinden Borg skriver, Göran Persson hade samma rykte. Och vi hade väl en sån liten best of Göran-film också där, Mia. Någon gång jag träffar henne så gör hon ett väldigt splittrat och mycket omoget intryck. Ofta väldigt okunnig i de sakfrågor vi diskuterar. Det är inte så märkvärdigt som kommer över hennes läppar. Men hennes styrka är inte tänkandet. Men det är en annan sak också, att jag är naturligtvis gynnad nu av att Bildt så säger så jävla dålig, va? Och det är klart att jag undrar vad han ska ta vägen, killen. Ja, det var han tänkte mycket högt. Det var tur att vi inte hade mer sociala medier kanske på hans tid. Får man nog ändå säga. Ja, så att man det fick hade säga varit aldrig. En Twitter-feed jag hade Det hade följt. Kanske varit det. Oj. Men det kan ju vara så att han har ett Flashback-konto. Ja, man vet inte. Man vet aldrig. Nej. Men lyssna här då, vad Mikojan skriver. Juholt var förlorad i samma ögonblick som han äntrade scenen. En udda fågel som skulle skjutas ner. Han blev kraftigt nedgjord av sossefolk och medier i symbios. Nej, men han hade jättetufft. Jag känner Håkan ganska väl. Faktiskt, jag gick med SSU när han var ordförande hemma hos mig i mitt distrikt. Så att jag känner honom verkligen väl. Och det är svårt att liksom, man kan inte förenkla det för mycket heller. Det var säkert många omständigheter. Mm. Han är väldigt gullig, Håkan. Ja, men det är bara för att han är från Oskarshamn, tror jag. Ja, det kanske tycker är. Det kanske sparkar är. På någon som redan ligger ner. Ja, det kanske är lite så. Så kan det vara. Du, apropå mobbning, vi ska leka en liten lek här, Lena. Du ska få 2 stycken pingisracket som vi har klistrat upp. En ledsen och mobbad Håkan Juholt. Och en glad och omobbad Håkan Juholt. Och det här ska absolut inte handla om Håkan, utan det är då folk på forumen som tycker sig ha upplevt mobbning på olika sätt. Så nu ska du helt enkelt få hjälpa till här och avgöra. Skulle vi kunna få en jingle där, Mia? Självklart. Perfekt. Mobbning eller inte mobbning?
Vita Lejonet skriver: jag och två vänner tog en paus från vårt basketspelande när en kärring plötsligt dök upp. Kan jag få köpa två cigg av dig? Frågade tanten bryskt. Jag kollade ner i paketet och ser att jag endast har ett par kvar och svarar tyvärr. Då drar hon en djup suck och frustar fram: åh, araber! Är det någon annan på forumet som har erfarenhet av mobbning av äldre? Det ska inte vara lätt att sitta i den här stolen, jag förstår det. Det är tufft att vara politiker alltså 2022. Ja. Ja, men det var nog lite mobbning faktiskt. Jag kände att det drog lite åt det hållet. Ja, det var mobbning. En Gugi skriver: Tolkiens mest utsatta karaktär måste nästan vara Valan Alue. Hur så? Jag tänker till exempel på dvärgarna. Hans egensinniga barn får ofta representera osalig girighet. Fëanor, lärlingen i andra hand, drar olycka över Noldor. Melkor och Morgoth var mest lik Alue av alla valar. Och Noldor stod närmast Alue. Sauruman var hans Maja. Ja, Lena, är Alue mest mobbad av Tolkiens karaktärer? Jag fattar faktiskt inte så jättemycket av det. Jag har sett filmerna, men... Jag vet inte heller vem Alue är. Jag har också sett alla filmerna. Jag tror det här låter som att det kanske är någon smalare liksom, tillbehörsbok till en smal tillbehörsbok till Tolkien. Men jag kan ju ha fel. Det är lite mobbat att ha läst de böckerna i och för sig. I forumen pratas det om sex olika sossetyper. Vi ska ta och kika på dem lite grann här. Mia, du får komma fram och så har vi printat ut bilder. Gråsosse med lite stolthet, det passar väldigt bra nu, kan jag säga, Lena. Det passar väldigt, väldigt bra. Så här skriver forumen då om era väljare. Vi börjar med Babianpungen som säger: sossar är ofta väldigt fula människor, truckförare och kassabiträden. Tratt skriver emos. Loffa fyller i med listan. Skejtare. Och East Klintwood fyller på listan med skorrande skåningar med flottigt hår. Johan BTK skriver: en lönnfet kvinna i 50-årsåldern med hängpattar och grått hår som anser sig utbränd. Och Enzym skriver att era väljare är typ Schyffert. Så då har vi Schyffert där också. Suma förtydligar faktiskt också och skriver: Schyffert är så jävla tråkig att det svider i öronen. Ja. Här är de sex grupperna, Lena Hallengren. Är det någon av de här som du skulle vilja gå ut och ta en drink med? Ja, varför inte? Vilken slags sprit gillar du? Nej, men jag var faktiskt på semester här nu över påsk. Och då passar jag på att köpa lite Aperol. Det tänker jag är trevligt i sommaren med lite Aperol-sprit. Forumen tycker inte att det verkar vara ett jätteroligt gäng detta. Så därför har det blivit dags för momentet Färglägg en sosse. Färglägg en sosse. Kolla, nu får Schyffert färg här. Schyffert får färg? Schyffert får en rosa tandrad, ska jag berätta för er. Och det är lite orättvist mot de andra, för de vet man ju inte vilka de är, Schyffert. Nej, just det. Och skejtaren fick en liten rand där på linnet. Han har nästan tatuerat. Jag tänkte att jag skulle gjort ett anka, men jag insåg att det är inte. Du tycker mycket om rosa. Jag kan inte byta färg. Jag spara lite tid så hinner vi lite mer. Liksom. Det är inte så superradikalt det här, jag inser det. Det går att göra väldigt mycket roliga saker. Men en mustasch kan vi ha lite, lite så. Titta vilket piffigt gäng. Ja, men kolla! Här är min favorit. Han vill jag dricka öl med, den gubben. Det var allt vi hann med. Tack så jättemycket för att du kom, Lena, och svarade på lite frågor och funderingar från forumens förtrollande värld. Ja, hoppas också att ni är mycket nöjda med svaret. Tack ska ni ha. Tack. Tack så mycket. Tack. Vi ses. Det var första gången vi hade med allting vi ville hinna med. Ja. Men Lena var ju föredömligt. Kort i sina svar, ja. Det ska hon ha en eloge för. Ja.